Idag tänkte jag att vi skulle fortsätta på den här målningen vi gjorde häromdagen. För grejen, som jag sagt innan, med akrylfärg är att man kan bygga lager på lager på lager och det blir såna himla häftiga bakgrunder och effekter. Så idag ska vi göra rinnmåleri. Och det är att vi ska blanda akrylfärg eller flaskfärg med lite vatten så att färgen blir mycket, mycket lösare så att den kan slingra sig iväg som små vägar och stigar. Så nu ska jag visa hur ni kan göra för att blanda. Det är väldigt viktigt att röra ordentligt så att det blir en jämn smet. Så att det inte blir massa klumpar och sånt i. Blir den sen för tjock så kan man bara hälla in mer vatten eller ha en sån här käck sprayflaska med vatten. Som den här. Och spraya på mera. Så. Sen kan man ta antingen en pensel, eller om man inte har pensel hemma, ta en tandborste eller en sån här käck pipett för att suga upp färgen. Och sen är det bara att börja slingra iväg. Man kan sitta så här och verkligen se hur färgen slingrar sig iväg och blandas med varandra, vilket blir himla läckert. Det kanske nästan är som ett hus här. Nu ska vi se, de här tar jag bort med en trasa. Jag vill gärna ha den här lilla, eller så ska jag ta bort den helt kanske. Så kan man också göra. Ta bort med trasa. Och sen ska det här få torka lite så kan vi fortsätta och faktiskt göra träd av de här rinnstammarna. Jag vända på den. Får det rinna tillbaka igen. Så får det torka. Fortsättning följer snart.